Moderaterna Andreas Norlén har på nytt valts till talman av riksdagen precis alldeles nyss. Och redan nu, strax alltså, har han valt att hålla en pressträff. Det ska vi prata mer om här och nu tillsammans med Elisabeth Marmorstein, inrikespolitisk kommentator. Ja, Andreas Norlén, han ligger ju inte på latsidan i alla fall. Vad kan han tänkas säga? Ja, men han, i pressmeddelandet, inbjudan till den här presskonferensen, så står det ju att han ska meddela, ge besked om nästa steg i arbetet med att ta fram förslag till en ny statsminister. Så att, ja, vad exakt det han ska säga vet vi ju inte förstås. Men antingen säger han att han behöver ha nya samtal med Ulf Kristersson exempelvis. Eller så säger han att Ulf Kristersson får fram till en viss dag på sig att sondera. Ulf Kristersson, när han fick sonderingsuppdraget, så satte ju Andreas Norlén ingen deadline för det, i och med att han inte visste om det var han eller någon annan som skulle fortsätta processen, och han visste inte om han skulle bli vald till talman. Så av respekt för den nästa talmannen så valde han att inte sätta en deadline. Nu eventuellt kanske han gör det då. Ja, just det. Han har ju redan haft en talmansrunda i förra veckan och träffat samtliga partiledare. Han träffade Magdalena Andersson innan dess, så att det tror jag inte att han behöver ha igen, träffa samtliga partiledare. Däremot så kanske han behöver ha ytterligare uppdaterade samtal med partierna till höger, eller framförallt med Ulf Kristersson som har sonderingsuppdraget. Vi ser ju här riksdagens presscenter här. Vi kommer ju gå ner dit när det är dags då. Det är en liten svävande tid här, vad det verkar, tidigast nu kvart i. Vi får se när det kan tänkas bli då, Elisabeth. Men det vi vet ändå, eller i alla fall det Andreas Norlén har sagt tidigare, och nu får han ju då fortsätta sitt uppdrag som talman, att det ska vara en snabbare process. Ja, precis. Det har han ju sagt än förra gången. Det tog 134 dagar senast, och så lång tid ska det inte ta nu. Men att det kommer ta en stund innan detta är klart, så är det ju. Det är ju svåra förhandlingar mellan de här fyra partierna till höger. En pusselbit har ju nu fallit ut, och det var talmansval och utskottsordförandeposter. Men sakpolitiken, regeringsmedverkan och så vidare, där har ju inte högersidan ännu meddelat hur det blir. Men vad utläser du av det då, av det vi kan se än så länge när det gäller talmanspost och nomineringar och så vidare och utskott? Vi kan ju konstatera att Andreas Norlén valdes i fullständig enighet. Samtliga partiers företrädare från samtliga partier gick upp och anförde att de ville se Andreas Norlén som talman. Så det ger ju honom ett starkt stöd i riksdagen för sin position. Så. Även då socialdemokraten Kenneth G. Forslund kunde väljas med acklamation som första vice talman. Just nu håller man anföranden om posten som andra vice talman, och där kommer det ju bli en votering. Men ja, frågan är ju nu då hur Andreas Norlén väljer att gå vidare. Senast så i efterhand så tyckte han själv att han gav lite för mycket tid i de här sonderingsuppdragen. Han gav 2 veckor till en början. Ja, just det. Ja, och han kanske inte, men då var det lite mer oklart väl hur att de stod väldigt långt ifrån varandra parterna då. Det var mycket mer oklart då. Framförallt så var det ju så att alliansen fortfarande existerade. Så att för det första så skulle ju då allianspartierna, hela den splittringen av alliansen skulle ju till innan man kunde rösta för Stefan Löfven då som statsminister i slutändan. Det var ju en förklaring, ett skäl till att det tog så väldigt lång tid förra gången. Nu har vi ju 2 tydliga alternativ emot varandra, eller vi har en högersida med majoritet. Så att på det sättet talar det ju för att det kommer gå snabbare den här gången. Mm. Men vad skulle du säga då, hur enig är den här sidan nu då, där vi har Ulf Kristersson som eventuellt blir ny statsminister då? Var är de eniga, och var finns det stötestenar så att säga? Sverigedemokraterna vill ju ha ett väldigt omfattande sakpolitiskt avtal i väldigt många olika punkter och på många politikområden. Jag tror det vill ju även Moderaterna, Kristdemokraterna och Liberalerna ser ju framför sig ett avtal. Frågan är hur omfattande det där kommer vara. Och i och med att Sverigedemokraterna av allt att döma inte kommer sitta i den här regeringen, så är det ju särskilt viktigt för dem att se till att det här avtalet är omfattande. Man behöver också komma överens om samarbetsformerna. Om nu Sverigedemokraterna inte ingår i regeringen, ja, hur ska de då
säkerställa att det man är överens om faktiskt blir verklighet. Det skulle man kunna göra exempelvis genom tjänstemän i regeringskansliet. Allt det där behöver man komma överens om. Man håller ju också på att förhandla en budget. Den blivande regeringen ska ju lägga en budget senast 3 veckor efter att den har tillträtt, men absolut senast 15 november. Så att det är flera olika delar. Bra, Elisabeth. Vi återkommer. Nu ser vi att nu är talmannen på plats. Vi lyssnar till vad han har att säga. Mina damer och herrar, varmt välkomna till denna korta pressträff. Där jag vill framföra att jag är ödmjukt tacksam över det fortsatta förtroendet att få vara riksdagens talman. Jag står ödmjuk inför förtroendet, fylld av respekt inför uppgiften, men också fylld av glädje inför att ännu en tid få leda Sveriges viktigaste demokratiska institution. Jag är djupt tacksam över att ha blivit vald med stöd av riksdagens samtliga ledamöter. Och jag vill inte minst tacka de partier som idag har agerat annorlunda än de brukat göra i talmansval under enkammarriksdagens tid, och som därigenom gjorde det möjligt för mig att bli vald med acklamation. Det här är första gången sedan enkammarriksdagen infördes för lite mer än 50 år sedan som en talman från ett borgerligt parti har valts enhälligt. Jag vill återgälda det förtroendet genom att anstränga mig för att vara hela riksdagens talman. Det var min strävan under den gångna valperioden, och jag tänker arbeta hårt för att också fortsatt vara det. Låt mig också säga några korta ord om regeringsbildningen. Förra måndagen gav jag Ulf Kristersson ett sonderingsuppdrag, men jag satte inget datum för rapportering av respekt för dagens talmansval. Nu kan jag meddela, efter att ha blivit återvald, att jag kommer att träffa Ulf Kristersson på onsdag klockan 11 för en avstämning av det sonderingsuppdrag som han då fick av mig. Tack så mycket. Får vi inte ställa frågor? Jo, det går bra. Kommer du då att ställa krav på att regeringen ska få igenom sin budget? Det finns ju önskemål om det. Alla sådana frågor får ju anstå. Jag har för min del sett det som självklart att också budgeten är en del av de förhandlingar som nu förs. Som sagt, jag tycker att det vore bra om vi kunde få en regering som också kunde styra Sverige. Så att jag är övertygad om att budgetfrågan kommer att finnas med i de fortsatta diskussionerna mellan de berörda partierna. Det talmansvalet som varit idag, ser du några historiska paralleller tillbaka i tiden? Det finns en likhet i det som skedde 1976 när de borgerliga partierna då lät dåvarande talmannen Henry Allard från Socialdemokraterna sitta kvar. Sen finns det ju en skillnad då, att det här är första gången, som jag nämnde, under enkammartiden som en kandidat från något av de borgerliga partierna har kunnat väljas med acklamation, och det är jag ödmjukt tacksam för. Du ger en lite tydligare bild av hur du tänker dig tidplanen framåt, men om man ska ta liksom bredda den, när tycker du det är rimligt att en regering ska vara på plats? Jag vågar inte ha någon uppfattning om det, utan jag sa ju redan förra måndagen att man ser framför sig att, eller jag ser framför mig att det här kommer att gå fortare än de 134 dagar vi höll på 2018-19. Men att det är svårt att bedöma hur lång tid det kommer att behövas för att slutföra de förhandlingar som nu pågår. Så att jag vågar inte ha någon uppfattning om det. Är det viktigt att ha en tydligare deadline? Jag tror att det jag har sagt flera gånger i olika sammanhang är att talmannens roll är att skapa ramar för processen. Och då är det ju viktigt att sätta tidsgränser som på samma gång driver processen framåt och inte innebär en så forcerad process att viktiga frågor inte hinns med. Och det är väl den balansgången som nu pågår, tänker jag. Du utesluter att det skulle vara en omröstning den här veckan? Jag får ju se vad Ulf Kristersson ger för besked på onsdag. Så att, jag tänker att alla frågor om processen efter onsdagen får ju anstå tills jag vet vad han har att rapportera då. Och när skulle det vara rimligt att ha en första omröstning om Ulf Kristersson? Jag vill inte ha någon uppfattning om det heller, utan jag vill höra vad han har att säga på onsdag och sen ta ställning till stegen framåt.
Du lovordades av flera riksdagsledamöter. Hur kändes det att bli omvald? Ja, men jag är glad och tacksam. Jag har ansträngt mig väldigt mycket under de här 4 åren för att vara hela riksdagens talman och för att utföra mitt uppdrag efter allra bästa förmåga. Och jag är väldigt glad och tacksam över de många vänliga ord som har uttalats de här dagarna och nu senast i kammaren. För det är ett väldigt speciellt uppdrag att vara riksdagens talman och jag är väldigt glad att jag har kunnat utföra det på ett sätt som partierna i riksdagen har uppskattat. Tack så mycket. Ja, vi lämnar pressträffen där med talmannen en liten stund i alla fall. Vi hoppas på att få en enskild intervju också. Så stanna kvar hos oss här så får vi höra talmannen ännu en gång här då. Och vi kan konstatera att han sa att han är ödmjukt tacksam över att få fortsätta som talman. Och så kunde han också berätta då att han ska träffa Moderaternas partiledare Ulf Kristersson på onsdag 11:00 tror jag det var, Elisabeth. Mm. Ja. Vad tänker du om det här? Det var inte så mycket vi fick veta ändå, eller? Nej, men det var ändå ganska väntat att han tycker att han behöver träffa Ulf Kristersson en gång till innan han då ger ett slutdatum för det här sonderingsuppdraget, vilket han sannolikt kommer göra då på onsdag efter att han har träffat Ulf Kristersson. Och där får väl Ulf Kristersson meddela hur det går i de här förhandlingarna, vad han ser framför sig, när det kan vara klart. Men som talmannen sa här så handlar det ju om att en balans mellan att inte ge honom för mycket tid, för någon typ av press måste ju finnas på att man faktiskt ska bli färdig, men heller inte forcera det här så att man missar viktiga aspekter av regeringsbildningen. Så att vi får väl se efter. Men kan det handla om veckor eller kan det handla om dagar? Vad tror du? Det är omöjligt för mig att ha någon idé om det där. En vecka, ett par veckor eventuellt. Förra gången så tyckte väl Norlén att 2 veckor var ganska mycket, men vi får väl se. Det talar ju för att det borde vara mindre än 2 veckor i alla fall. Ja, det gör det ju absolut. Mm. Jag vågar faktiskt inte ha någon säker uppfattning om hur mycket tid talmannen vill ge Ulf Kristersson. Det beror ju också på hur de här förhandlingarna faktiskt går. Och det vet vi ju dessvärre väldigt lite om eftersom det hålls väldigt tätt från högerpartierna just nu kring förhandlingarna. Mm. Hur bråttom är det att få fram en ny regering då, skulle du säga? Är det bråttom? Ja, det är väl klart att det inte är ett bra läge att ha en övergångsregering hur länge som helst. Det är klart att man behöver få till stånd en ny regering. Så. Samtidigt så senast tog det 134 dagar och Sverige fungerade med en övergångsregering. Men det är klart, jag tror att Andreas Norlén har ett intresse av att det här inte ska dra ut allt för mycket på tiden. Förstås. Mm. Och det har ju väl även partierna till höger. Det finns ju mycket för de här partierna att ta tag i. Och de vill väl komma igång så fort de kan med det. Mm. Han har ju väldigt stort förtroende i alla fall i riksdagen. Eller hur, Elisabeth? Nu ska vi se. Nu ser det som att det var en gammal bild, tror jag. Det ser som att vi faktiskt hade en intervju med talmannen. Men det har vi inte riktigt än. Vi hoppas på att få koppla upp vår reporter på plats nere vid riksdagen så kan vi få en enskild intervju med talmannen också. Ja, Elisabeth, vi var inne lite grann på det här då, regeringsbildningen som vi pratat om. Hur det kan tänkas gå. Ulf Kristersson och de partierna som han samarbetar med. Vad ser du där? Vad är stötestenarna som de behöver komma överens om, som kan vara lite snåriga där de inte riktigt är överens? Ja, men egentligen är det ju det är flera områden, men sakpolitiken är ju det viktigaste någonstans ändå. Eftersom här, och i och med att, och sen då förstås vilka partier ska sitta i regering. Och där av allt att döma just nu lutar det åt att det blir en trepartiregering. Alltså M, KD och L sitter i den där regeringen och samarbetar med Sverigedemokraterna som då står utanför regeringen. Men Sverigedemokraterna kommer ju ha ett väldigt, väldigt stort inflytande över den här regeringens politik. Förstås. Och hur säkerställer man det då? Ja, det gör man ju då via det här avtalet man ser framför sig, som enligt Sverigedemokraterna ska vara betydligt mer omfattande än januariavtalets 73 punkter. Men man säkerställer också genom samarbetsformerna. Ska Sverigedemokraterna tjänstemän i regeringskansliet exempelvis. Man har ju löst ut en fråga, det är ju vad är ju talmansposten och utskottsordförandeposterna som ju då
där Sverigedemokraterna har fått en väldigt god utdelning med tanke på att de får 8 ordförande respektive viceordförandeposter jämfört med Moderaternas 4, Liberalerna och Kristdemokraternas 2 var. Så där har ju de redan nu fått stor utdelning när det gäller poster. Mm. Men sakpolitiken och det programmet som den här regeringen har tänkt att genomföra, det är ju ändå det i slutändan som avgör hur mycket inflytande Sverigedemokraterna kommer få. Men det verkar ju ändå när man lyssnar på det här också, när man ser det som händer idag, att de är på god väg ändå, kan man säga så. Men det finns fortfarande stötestenar att ta tag i, antar jag. Ja, det gör det ju. Annars så skulle ju Kristersson kunna bli framröstad ganska omgående. Nej, de är inte färdiga, utan det är ju hårda förhandlingar om detta, förstås. Och tittar man på sakfrågorna, ja, i migrationsfrågan exempelvis, ja, där tror jag de har kommit ganska långt. Även när det gäller rättspolitiken har de nog kommit ganska långt. Men sen har det ju sånt som finansiering av de olika reformerna där det är stor splittring. Till exempel biståndet som ju både Sverigedemokraterna och Moderaterna vill skära i, men som Kristdemokraterna och Liberalerna så här långt har sagt nej till att skära i. Där kommer nog sannolikt både Kristdemokraterna och Liberalerna få ge sig. Men det här vet vi ju inte. Och sen ska man ju också veta att till exempel för Liberalernas del, en sån här överenskommelse måste ju sen godkännas av partiet och partistyrelse och riksdagsgrupp i Liberalerna. Och Liberalerna är som bekant fortsatt splittrade. Det finns riksdagsledamöter som är väldigt emot samarbetet med Sverigedemokraterna. Så att det är ju inte färdigt än. Nej. Långt därifrån. Inte färdigt än, nej. Tack så mycket, Elisabeth. Vi ska ta och lyssna nu till en intervju med talmannen Andreas Norlén. Ulf Kristersson på onsdag klockan 11, sa du. Kommer du att säga att han har någon tidsgräns? Jag kommer att lyssna på vad han har att rapportera då om hur sonderingsuppdraget fortskrider, och sen kommer jag att ta ställning till vägen framåt. Men hur tänker du med tidsaspekten? Ja, jag tänker att ungefär det jag sa när han fick sonderingsuppdraget, att jag ser inte framför mig att det här kommer att behöva ta 134 dagar som det gjorde förra gången, men att det förmodligen kommer att behövas viss tid för de förhandlingar som nu pågår. Men exakt hur lång tid är ju väldigt svårt för mig att bedöma i det här läget. Men om det börjar barka åt det hållet att han säger att jag behöver ett par veckor till, kanske en månad till, vad säger du då? Ja, då tar jag ställning till det då, om han skulle framföra en sån synpunkt. Och utifrån ditt förra samtal, hur ser läget ut just nu skulle du säga? Ja, eftersom mitt förra samtal ligger en bit bort i tiden, så inväntar jag hans rapportering nu på onsdag innan jag har någon uppfattning om hur läget är just nu. Och vad har du själv för förhoppningar? När tror du att du kommer kunna lägga fram en statsministerkandidat i kammaren? Ja, som sagt, eftersom jag inte har hört hans rapportering på onsdag så vågar jag inte ha någon bestämd uppfattning om det. Jag tror att det kommer att gå fortare än för 4 år sedan, men hur fort är svårt att säga idag. Så du vill slå ditt egna personliga rekord på 134 dagar i alla fall? Jag vill inte slå det rekordet. Jag vill ha en kortare... Slå det i. Ja, jag vill ha en kortare regeringsbildning. Det gjorde jag ju för övrigt redan sommaren 2021, för då tog det 18 dagar. Men det här är ingen tävling, utan det handlar om hur Sverige ska styras. Och då tänker jag att den här siffermatematiken om dagar hit och dit kanske inte är det centrala. Utan det centrala är ju att vi får en regering som kan styra Sverige. Och hur ser du på budget? Måste en sån sak finnas klart? Jag har tagit för givet att man också diskuterar budgeten mellan de här samverkande partierna. Så att, det tänker jag också blir en fråga som jag kommer att diskutera med Ulf Kristersson. Vad tänker du om att andra vice talman kanske blir Julia Kronlid? Jag har full respekt för de talmansval som riksdagen förrättar under dagen här. Och jag ser fram emot att samarbeta med det presidium som riksdagen väljer. Tack. Ja, där hörde ni alltså talmannen där, intervjuad av Carolina Skoglund och fotograf Emil Larsson, tror jag att det var. Ja, det handlar inte om att slå några rekord, Elisabeth, hörde vi han säga. Men kanske inte så mycket mer. Vad säger du om det vi hörde? Jag hade upprepat ju det han sa på pressträffen här om att det är väldigt svårt för honom att bedöma hur lång tid detta kommer ta. Han måste först träffa Ulf Kristersson och få en uppdatering av sonderingsuppdraget, rätt självklart. Därmed är det svårt för oss att spekulera också kring hur lång tid talmannen kommer ge Ulf Kristersson framåt. Vi kommer att veta mer om det på onsdag. Mm. Men det är ju uppenbart att några 134 dagar är det inte tal om, utan det ska gå snabbare. Ja, men det tycker vi väl alla, helt enkelt. Och du, Elisabeth, just nu då så fortsätter ju omröstningen om de här vice talmännen, eller hur? Ja. Och vi kommer komma tillbaka igen när det är klart.
och rapportera om hur det har varit. Det blir ju votering. Jag tror det kommer ta en bra stund innan vi kan komma tillbaka och rapportera om det. Ja, vilken härlig cliffhanger. Tack så mycket, Elisabeth. Där hör ni. Ni får ha lite koll helt enkelt, så kommer vi att dyka upp här igen och berätta mer om valen av vice talmän. Men nu säger vi tack och hej så länge.